Här är vi vid den gamla stadsmuren då. Här ser man också det som en gång i tiden har varit försvarsanläggningar. Här omgärdat gamla staden Vittstock. Och där järnvägen innan gick, då har man alltså byggt en ny cykelväg som passerar igenom området. Och till alla de här landeskartenshows hör ju också att man måste ha ett flägekoncept, ett skötselkoncept för att få det projektet godkänt. Så att man kan efter det här halvårets utställning bygga tillbaka det på ett skötselmässigt hållbart sätt. Och då ser ni ju här att här behöver man inte vara rädd för att det blir en dyr skötsel efter trädgårdsutställningen.